problemas här. Ursäkta för att det blev lite knasigt. Men, ja, nu kör vi. Min syre kommer snart igen. Och jag vet inte riktigt vart man ska. Eller jo, kanske. Där! Jag tar dig. Hejdå. Gott is. Eller? Boom. Ja, jag vill nog inte ramla ner där. Det är gott. Inte alls. Pjut. Vadå pjut? Jag sa pjut. Jaha. Nyckel. Nu räddar vi apan. Vad midna har konstiga fötter. Va? Midna har ett fiskespö till fötter. Jaha. Dansar då för mig för att jag är rädd eller? Du har... Du har... 222 rop. Ja, ja. Isak, syns mitt huvud? Nej. Ja. Ja. Menar dig någonting annat? Alltså. Isak, jag tycker det är bra att du säger vad det vanliga. Ja, ja. Du har glitter här. Och. Okej, nu ska jag visa ett spel som jag har gjort. Det har du inte. Det var du var tråkig. Hej, jag heter det. Åh, titta vilken för rumpa. Syntes mitt huvud? Det får inte synas! Ja, just det. Nu kan jag visa mitt huvud hur mycket jag vill. Jag sätter på mig den här. Ska vi hit nu? Nej. Eller? Kanske. Mamma? Hello? Oops!
på då? Gunnebusch ska visa att Link är ful. Va? Jag heter Gunnebusch, okej? Okay? Vänta, jag ska bara kolla lite på kartan. Där har vi inte varit, men... Där behöver man någonting. Vänta. Har du redan två apor? Nej, tre. Vilka rumpor de har. Ja. Rumpa. Skaka rumpa. Nej, tror jag. Vadå? Skaka, skaka, skaka. Skaka, skaka, skaka. Ful, ful, ful. Åh, oh, ful. Jag tror den exploderar nu igen. Den exploderar om man säger ful för många gånger. En bomb! Ska du gå upp där eller inte? Jag vet inte. Vadå auer? Slå dig själv. Ja, men det får du ju inte göra. Aj. Vad var det där bra för egentligen? Nu måste du hitta liv. Det fanns alltså lite mer tid. Så. Vad är det? Filmar. Det filmar. Jag vet. Är det en tjej eller kille? Alltså alla verkar vara killar. Förutom en. Ja, förutom en som har en blomma i hår. Det är något som flyter där nere. Det är en stock. Oh, en kista! Men så tänker du öppna den? Ja. Jag visste inte bara riktigt vilken sida man skulle öppna på. Åh, nyckel till apan! Vilken apa? Den som var i fångatagen. Jaha, det var pengar. Alltså, varför var det pengar därför? Inte för jag. Nej, varför dök Link i marken? Oj, det var lite. Du måste ha ett till. För att hitta ditt sanna jag, ska jag bara skära av ditt huvud. Nej, det vill jag inte. Isak, hur många pengar kan du få? 300, tror jag. Oh. Vadå? Varför gulpade du? Inte vet jag. Vad är det där som bompar tomt? Tjush! Hur ska du komma upp där? Det vet jag. Oh, du måste tända den sista facklan. Antagligen. Vänta, var det en kista där bakom trappan? Hur släcker man de här då? Trodde jag. Jo, det är alltid bra att få en kista. Jätta, nu har du fulla liv igen. Så låser man upp. Varsågod lilla apan. Du är glad. Ja. Titta, den där apan har också tatuerat sig. Ja. Nu ska du bara ha någon kista. Ja, men då måste man ju på något sätt släcka. Ja, men vänta. Nej, men alltså det går inte att släcka, tror jag. Klättra.
tjena. Där det var det ju en kista. Ja, men det var en större än Isak, har du öppnat den där kistan som den där konstiga kistan än? Ja, men man måste ju komma in där på något annat sätt. Har du slangbella? Ja. Man kanske ska använda den till något. Ja, men okej, nu har vi alla apor. Var ska vi nu dra ner det? Hej! Aj! Vadå aj? Det borde väl göra ont att falla så mycket. Borde det? Alltså, håll tyst, jag glömde. Hur många apor ska man få egentligen? Hej då, apor. Jaha. Måste jag... Kom. Jag vet. Men hur, har du fått tag i kistan som var uppe i spindelnäten? Nej. Jag behöver något annat verktyg, tror jag. Okej, vad vill som du... ditt svärd. Vad vill du visa mig? Jaha. Kan vi hoppa över nu? Det fanns apor. Men, oj då, det har gått 11 minuter. Hej då.